pappa, vi är klara med frukosten nu. Kan vi få gå från bordet? Kommer ni inte ihåg vad vi skulle göra idag? Va? Nej. Men ungar, har ni glömt? Det är ju påskafton nästa vecka. Så vi tänkte att vi skulle ut och plocka lite påskris som vi kunde pynta sen. Ja, just det! Jag glömde helt bort. Ja, hur kunde vi glömma det? Påsk är min favorithögtid. Och hela vår familj älskar påsken. Och när det är påsk går vi alltid all in. Pyntar jättemycket. Med massa påskgrejer och firar mer än någon annan familj någonsin skulle göra. Jag bara älskar påsken. Och snart är det påskafton. Och jag längtar så mycket. Allt godis, alla ägg man ska leta efter och all god mat man ska äta och alla chokladägg. Jag längtar verkligen jättemycket och allt fint pynt också. Och den här påsken ska bli extra bra. Kom nu, nu kommer ni. Ja, vi kommer. Jag ska bara diska först. Ni kan bara klä på er unga. Ja, ja. Jag visste inte att de skulle vara så taggade. Nej, jag fattar inte de kunde glömma. Ja, något sånt viktigt liksom. Men de brukar ju alltid vara så taggade. Ja, fast jag har nästan glömt att de brukar vara så glada. Ja, men påsk är ju så himla rolig högtid. Det är den roligaste på året. Ja, verkligen. Håll med. Det ska verkligen bli jätteroligt att fira med Millie första gången. Det är Millies första påsk, va, Millie? Ja, va? Din första påsk? Okay. Ja, hon föddes ju bara en vecka efter påsklovet, så... Ja, hon har inte hunnit vara med om det, eller hur? Kom. Torka på ordet länge. Ja, kom. Vi går och klä på oss länge, Millie. Ja. Åh, är vi framme snart? Ja, jag tycker väl att det här ser ut som en bra plats. Ja, det är nog bra grenar för att... Och det är nog bra grenar för att kunna plocka påskriset. Kan vi påskrisen stå? Ja, det blir jättebra plats. Perfekt. Kommer ni killar? Bra. Kolla vad mycket ni har plockat. Ja. Det blir nog jättefint tror jag. Här är vasen. Ja, vad bra. Ska ni lägga i påskrisen då, barn? Ja, visst. Vänta, jag kom på. Vadå? Kan inte vi överraska er? Jag menar, vi har ju alltid gjort samma sak i alla våra år. Att vi alltid gör det tillsammans. Men jag tänkte att om bara vi barn gör det så kan ni dricka kaffe. Det tycker jag låter som en jättebra idé. Eller vad tycker ni killar? Ja, så kan vi göra. Fast det är lite tråkigt. Eller jag menar, för då blir det som en överraskning. Ja, vad kul. Det var en jättebra idé. Ja, men bra. Ja, men då ska vi gå och dricka lite kaffe då. Ja, som ni sa... Fixar ni det då? Ja då, det kommer gå bra, eller hur? Ja. Bra. Okej, ni två kan väl bära den här hit. Och sen kan ni hålla fast vasen så kan jag stoppa i påskriset. Ja, visst. Kom. Hör. Det blir jättebra. Nu ska jag försöka stoppa i det här påskriset också. Mm. Kan inte du hämta påskpyntet också? Så vi kan hänga upp sen. Ja, visst. Okej, du håller fast den så stoppar jag i den. Mm. Sådär. Kolla, det blir jättefint, eller hur? Ja, verkligen. Tänk att vi har gjort det här själva. Ja, och om jag ska vara helt ärlig, det är kanske lite finare. Ja, det kanske det är faktiskt. Give me five. Men det är inte klart än. Nej. Vi ska ju pynta det också. Ja, och då kommer det säkert bli ännu finare. Ja, vi får hoppas på det. Ska vi börja? Ja, vad bra. Då börjar vi pynta då. Så. Bra, kolla vad fin den blev hörni. Tänk att vi har gjort det här alldeles själva. Den blev verkligen jättefin. Ja, verkligen. Ja,
Ska vi visa mamma och pappa nu? Ja! Ja! Sitta kvar så hämtar jag dem. Nej men, oj! Vad fint ni gjort, ungar. Ja, det var ju jättefint. Gud, vad fin. Vad duktiga ni är. Millie verkar också tycka om det. Eller Millie? Ja. Visst har de gjort fint, va? Ja, jätteduktiga ni varit, verkligen. Ja, jättefint. Tack så mycket. Jag bara längtar så mycket till påsken. När jag får leta efter alla ägg. Ja, pappa, när kommer påskharen? Ja, du får nog vänta någon vecka. Men jag vill att det ska vara påsk typ nu. Alltså, jag vill bara ha massa godis. Det är så gott. Jag älskar påsken. Ja, vem gör inte det liksom? Jag med. Ja, men nu kan vi i alla fall njuta av det här jättefina påskgriset som jag har gjort. Så får vi vänta till påskharen kommer. Ja, det är väl ändå ganska snart. Ja, det är det. Påsk, påsken. Ja, precis, påsken. Ja, så nu återstår det bara att se vad som händer när påskharen kommer. Kommer vi få några ägg eller några godis? Kommer vi ens hitta dem? Det vet man aldrig. Jag har faktiskt redan varit med om en påsk. Jag har faktiskt inte ens hittat mitt påskägg. Och det kan ha varit den värsta påsken i mitt liv. Men det har i alla fall verkligen varit jätteroligt. Ni har varit med på förberedelserna inför påsk. Och när vår familj pyntar påskriset. Hoppas ni också vill vara med till nästa gång. På påskafton. I så fall sänds vi då. Nu ska jag bara fortsätta längta till påsken fram till dess. Och det hoppas jag att ni också gör. Kom, ska vi gå och leka någonting? Ja, visst. Vill du också med? Ja, visst.